jag plocka ihop. Men när du är klar med det då, vad ska du göra då? Och bada vill jag. Ska jag följa med då? Ja. Ska du hoppa från poolkanten då? Nej. Nej. Det vågar jag inte. Titta i kameran då. Vågar du inte det? Nej. Okej. Selfie! Mamma! Det gör vi igen. Varit nere på stranden och badat. Sen har vi fått massage. Har du fått massage? Ja. Var det skönt? Ja. Somnar du då? Ja. Och så fick jag 2 samma klubbor. Och sen bada. Massor! Och nu ska vi bada mer. Jag ramlar bara av. Mamma. Jag vill hålla i. Jag vill hålla i. Kiara, var har vi hamnat någonstans? På restaurang, men jag vet inte vad det heter. Nej, vet mamma då? Nej, men det var trevlig grillmat här i alla fall. Du får välja själv och sen grillar de åt det. Det var rätt trevligt. Men man borde grilla själv. Vad äter du för något då? Det är så bläckfisk. Oj, vad gott. Gud, så gott. Vill du smaka? Ja, jag ska äta nu jag också. Hade jag tänkt. Men du ska få smaka min mat först. Ja, får en tugga då. Okej. Mum.